Tidning 2. 2 och 22 verkar vi vara in. Tack, det behöver jag. Men vi lärde oss i alla fall igår att man hade en staminamätare. Tre igår. Ja, precis. Det var nog tre, ja. Då går vi på den fjärde. Alltså kameravinklarna. Min häst. Jag är här någonstans, Spearman. Där. Ah! Vad fan, hästen är sämst. Här tog vi något. Så där tror jag Shrine ser ut. Ja, så här. Ja, man vet är den här. Det händer ju inget. Hur ber jag? Ber jag nu? Ruff. Han satte sig på knä. Ja, det är fel på hästen. Exakt, det är det. Nu minns jag inte ens vilket håll vi skulle. Ska vi utforska istället då? Var det det vi sa? Är det någon vits i att gå där de andra kolosserna var de som vi har dödat? Eller är det onödigt? Ridsimulator vi spelade och så. Och där håller ju hästen på att springa ner för stupet. Det ser ut som små hus, säger Berna. Det är några hus. Ja, men jag gjorde något häftigt igår. Jag stod på hästen. Jag vet inte hur. Men för fan vad dålig kameravinkeln. Ställde mig på hästen på något sätt. Hatar hästen med. Hatar. Jag vet vad du vill att jag ska zooma in på mer. Hästens. Vad kör för häst? Var det här vi var? Var det här bossen var? Nej. Kan man ta bossarna i... Här är det något, ett hus. Är det ett sånt hus? Åh, hästen hoppade, satan! Nej,
Och nu då? Det hände ju inget, Bruno. Testa alla knappar. Man sätter sig ju ner där. Men då duckar man kanske bara. Var det något i manualen? Skydda i leta efter en utväg. Det där är nog felspel. Karta. Hugg och styrkemätaren. Ridställning. Och läsa manualer alltså. Sitt upp och sitt av hästen. Huka dig och ducka. Man kanske inte kan det i denna versionen. Stå på altarens sockel och tryck på cirkel. Sticka ditt svärd i skidan och be till gudarna. Cirkel. Då lyser vi ju bara med svärdet. Nu. Would you like to save? Ja. Jamila. Men vad händer då? Det är att vi behöver fixa till kanterna här lite. Ish, sådär. Save completed. Autumn, höstskogen. Men jag fick ju ingenting. Skulle jag ha fått något där, Birma? Och den blinkar ju fortfarande. Jag förstår ingenting. Rolf. Rolf. Hugg. Det är något som lyser. Vad var det? De gör inte samma i din version. Fan, såklart ber man kör barnversionen. Bearman kör Lego-version. Klassik Bearman. Vad gjorde mina då? Bara savea. Din klant, gubbe. Fan! Jag får ju köpa en PS4 då. Helvetes. Där borta vibrerade. Vad var vitsen med att ta sig upp här då? Ingen vits! Kartan! Då var det vi fick fram kartan. Här. Zoom in! Det är någonting på kartan där.
Oj, nu lär vi dö. Uff. Abro. Hoppa upp. Ska vi dra härifrån? Vad fan? Jag skulle hoppa med hästen, men gubben kastade sig av hästen. Dumt det här. Kan man ju göra som i Link i Zelda, att det går snabbare att rulla sig fram. Det gör det inte heller. På Marrow i alla fall. Kan det vara så att det kommer en någonting i skogen här senare? Jag känner att jag älskar det här spelet. Ja, upp! Nu är det ledig helg, Barbierman, eller? Jag har väl jobbhelg förra, var det inte så? Några äventyr. Uppmarknader och bös. Där, nej men nej! Uff, där höll jag på då. Hade vi något äckel? Hugg. Hugg. Vad gör de där? Ingen aning. Vi hoppar ner här. Ah, det var inte djupt vatten. Satfläsk, det där gjorde ont i knäna antagligen. Jag såg du käkade på lilla Napoli nu i somras när du var nere i Falkenberg. Gjorde inte det, Björn? Jag tror det. Det blev aldrig så, okej. Okay. Jag såg i alla fall i Hallands Nyheter innan det där. Det var någon som hade tatuerat in deras logga. Armen, och han fick gratis pizza livet ut. Jag säger nej, Beerman säger ja. Där kommer Ruff. Nu ska byta lokal. Det kanske är lika bra det. Hon sa gratis pizza livet ut. Fan, men nästan. Men varför gör han så där? Alltså det är något allvarligt fel med hästen. Oj, jag hoppade jag hugg. Hjälp inte att jag hugger den i och för sig.
Det låter nice, Björn. Det är riktigt fint. Okej, okay, vi drar. Vi försöker hitta lite där vi var. Munen. Jag förstår inte hur jag spelar med de här många knappar. Okej, nu är vi i skogen igen. Nu, hur länge? Det är ju snart helg. Jag håller till imorgon kväll resten. Det är slut. Det är vin imorgon, det är du värd. Vi ska dit. Vad är det som lyser i himlen där borta då? Vad är pelarna i himlen? Är det något att springa till? Nu ber vi den här grejen först kanske. Som ändå... Aha, okej, så vi har varit där. I skogen. Hur var det? Vi klättrade upp i flätorna på den där tjommen, va? På manteln, så gärna. Ska du ha mantel på dig på nästa mässa, Björn? Mantel behöver inte vara så varm. Draculamanten, där kommer Kenneth med pisken. Kenneth kunde inte bli med till Karlstad dock. Dåligt. Vill spela Magic istället. Det här. Det är Hobbitbyn. Fråga mig inte vad hästen gjorde där. Hästen Bill dödade oss.
Fan vad dumt. Han bara tvärstannade innan stupet. Så vi flög av. Han bara, nope. Arroff alltså. Nej, men han, min tanke var att han skulle hoppa över den dumma hästen, men det... Nej. Han chansade inte ens. Åh, du helg, Tominga, sin göttegubbe. Fint. Man bjuder på en liten knapp. Ja, tack. Oh, tackar. Jag hade gärna fått göra det. Stilla till imorgon. Tack för knappen. Ha den till godo till imorgon. Visst, vi skulle in i husen här. Eller nej? Birre. Det blir så jävla... Oh. Aj, det får fan inte bli whisky imorgon. Lite bira, lite vin kanske? Bira, absolut i alla fall. Hej, Blinklong. Välkommen. Ett nytt försök på den här... Hästen med grejer. Vi slutade igår. Men det här var typ en häst. Det är en riktig häst. Han har balkonger på ryggen. Lätt boss. När du spelar på din easy mode konsol, ja. Shadow of the Colossus Lego versionen. Fan, han kommer. Då sköt jag. Ropa inte på Arrof. Vad gör du nu? Hoppa! Jag drar då så. Jag flyr ner i grottan igen. Kan man ta han er då? Ja, det höll jag på att säga något. Kan man ta han bara? Ja, nej. Ni fattar vad jag menar. Han har ju hår här bak. Jävla. Aj. Sist så stod jag vid dörren och lät hans flätor hänga ner. Han verkar ju inte ens intresserad. Hallå!
Arrof. Arrof får vara lockbetet. Jag tänker att det blir han förbannad med. Fan, lilla flinke. Jag ska bo verkligen i bokskogen. Där ska min framtid vara. Hej, grus. Och nu verkar Stream Element ha vaknat, men nu skriver inte att det är noll längre. För bokskogen, grus, är det bra? Har du spelat det här skitspelet, Grus? Det är ju något fel på hästen, eller? Kan vi hoppa härifrån? Aj! Ja, det har jag varit fan med länge nu. Jag vet inte vad jag tycker om den. Det är jag och den här handkontrollen är inte vänner. Det är som Beerman i mångrus. Nasty whisky kanske kan hjälpa. Han är ju liksom inte det minsta intresserad. Och nu! Kanske. Med sugen. Det här vi vill ha in han i mitten kanske. Snäll häst. Jag vet inte än i huvudet, tror jag. Jag har inte hittat några andra. Deceive the Colossus to reach its back. Vadå deceive? Jo, men han verkar inte fatta det. Försök ju lura han. Lugn nu, Beerman. Jag tyckte Arrof hintade igår om att du också får bli vansinnig på någon boss. Det var säkert den. Ja, det är mörkt i grottan. Hade vi... Jäger, fy fan. Nu! Sitter han ner, eller? Han klättrar upp här nu. Hur hoppar jag? Det är såklart han inte kan hoppa. Säg inte att jag måste stå på Arrof.
Du! Ramla inte av balkongen. Här kan vi hugga. Det gjorde ingen skada alls, hugget nästan. Rosy vill se spel. Är det Darius du menar, Roser? Dreynius? Eller vad är det? Är det Darius? Han är tjurig nu. Det vet jag. Fan, det har jag inte då, så. Det äger jag inte. Vad är det för typ av spel? Alltså, man kan lägga till det ändå, men då kommer det nog dröja att det spelas. Jag vet inte vad jag ska. Jag går på huvudet på han. Det är smupp, smapp. Ska vi ramla ner? Är det musik 8 av 10 frågan löser? Var inte ner. Jag är lite sugen på att hoppa ner för att ta reda på vart jag ska ta vägen. Det bara hugger lite på måfå. Oh shit, det var nära jag ramlade där. Gör vi någon skada ifrån? Bytter lite. Det här är huvudet! Nu sprutar det! Häst! Häst! Jag kommer ramla av här nu snart. Killa här lite. Nej, det kunde jag inte. Aj, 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 aj. Shit, nu är han förbannad.
Jag tänkte att jag kunde ligga där i kronan och chilla, men det gick inte. Nu hade det varit trevligt att ta sig upp på i håret. Eller tagit sig upp i grejerna som hängde ner. En Drainius, ja. Vill jag kolla upp det där, Dösser? Annars får du fundera på något annat. Du kan ombord säkert ge tillbaka kanalpoängen till senare. Nu sätter han sig inte ner. Smyga. Sitt ner i bussen, säger du. Du är förbannad. Jag kör på, Birman. Vi löper upp i räva. Annars väljer jag Cyberpunk 60. Alltså det är nästan så att jag hellre måste köpa det än att spela en 64. Sluta vara så tjurig. Det är som min chef, tjurig. Jag satt den upp. Nådastöten. SGG. Skriv upp det där du sa där då, så annars kommer jag, eller att du har en inlöst. Jag kommer glömma av det. Har en kamel? Okej, nu sank han sina kameler. För häst, kohäst, GG, lilleplay. Eller kamel har två bucklar. Bucklar. Hur vet vi det, Bjergman? Nej, det vet det fan alltså. Jag vet inte, gick du på dagis i öknen eller? Rolf går inte fram till hon. Det är ju Zelda 2 där, hon ligger där och chillar medan vi får göra jobbet. Adventures of Link. Mm, precis. Fauna. Hon gubblurar gräs. Breeze.
En uggla. Okej, men bra, en till nere. Turbex, välkommen. Fredagen är intågande i alla fall, Turbex. Det känns. Det gör att man får lite hopp om livet. Själv då? Här har vi något fräsigt. Gött. Här spelar vi hästsimulatorspel. Ibland kommer det några stora jävla monster, men de är väldigt oklart än så länge varför. Hästen menar du? Offra hästen i... Offra hästen i träsk, tänkte jag. Heavy metal, black metal häst. Norsk black metal häst kan det vara. Därför den kastar av mig hela tiden. Kastar ner mig först ut. Jag hoppar ner här, eller? Här är det ett hus. Vi döper det till mig här nu. Jag såg han där, Turbex. Jag såg han på mässan. Och sen när del 2 kommer ut. Jag orkar inte gå fram och babbla med han. Jag gick runt med Resnohead och yrade istället. Michael Jackson Reborn, ja det här. Då hade vi gått fram, då hade vi tagit med alla CGA-spelen. Dör vi om vi hoppar ner här är frågan. Är jag ner där? Nej. Vi ska fortsätta bort i dalen. Dumma, samma dumma här. Är det någon vits i att klättra upp på de här? Jag funderade om jag skulle ta med något bibelspel, sa jag. Loser. De kunde ha fått signerat, men... Jag vet i det. Men man vet inte, han har ju jävligt stabila knän, den här gubben. Nej, jag sa precis, jag orkar inte gå fram och köta med han. Tillräckligt med andra. Jag tror jag har någon bild på han kanske. Alltså han, ja, han håller sig för räva, känner Freedom. Ibland så springer han svinroligt med. Det där var smart att göra. Ibland springer han som han är riktigt jävla dyngrak. En lång jävel.
Här har vi ödlor. Ödlorna ger mig HP, var det så? Rotta häst. Vi droppar häst. Vi hit. Nu är vi ju vid Lake Hylia. Det var det djupare vatten. Man kan simma under vattnet. Sätt. Trasiga kameravinklar så hjälper inte det någonting. Hur många PlayStation 4-spel ska du ha då? 25 också, Resmus. Ah, roligt att trolla på Resmus tv-spelsmål som han vet innerst inne att han aldrig kommer klara att hålla. Han försöker lura sig själv. Är det som är oklart, för han ändrar mål hela tiden. Och satfläsk. En hårig flygödla. Kommer till Switchen. Sex spel totalt. Mm. Det är sex bra spel då, Fredrik. Switchen är ju god så sätt. Den tar ju ingen plats. Jag har 50% chans resten. Ja, men som sagt, jag vill nästan printa sådana spines. Man kan få dem lite färggladare. Eller få hitta dem lite lättare. Okej, vad gör vi på den här? Kan inte flasha han. Långt kan vi skjuta. Vi simma. Klättra upp hans svans också, eller? Nu kommer han! Va? Det gick att hoppa och klättra. Men jag vet inte vart jag ska hugga. Fan, pro gamer. Men vi hann ju inte lysa på han, så vi vet inte vad vi ska hugga med.
Jag klättrar satan. Vi kan ju bara hugga här till exempel. Nej, du ramlar ju av din klant. Det är sex för många det är sådana här. Fan, det ramlar vi av. Mysspel? Finns det mysspel? Ja, mysspel. Men vi vill ju spela gamla mysspel med bumpmekanik. Nu vet jag ju fan vad han klättrar ödla, eller ödlan tog vägen. Kan man simma fortare på något sätt? Vi behöver ju egentligen lysa på han först. Det är han. Han är borta. Det är dumt att göra sådär när man inte vet vart han är. Ja, så var det resten. Eller jag har sett det. Du, Dave har spelat några bra dumpspel. Jag är skeptisk. Kanske. Jag tyckte jag såg något. Eller? Där ser jag. Det gick bra för innan. I alla fall med konsol nummer 2, mästarsystemet, gick det bra med. Det flöt på efter man hade fått öva lite på Game Gearen och en annan konsol. Så den är inkopplad nu. Jag har inte hunnit testa den i stream ut internet ännu, men det såg väldigt bra ut på monitorn i alla fall. Jag bara testade. Det var nice. Jag borde nästan göra det på min andra mästar, bara för att. Kan vi lysa på han nu? Det är han. Är det vingarna, tro? Köpa vingar för pengarna. Ja, det borde vi spela någon gång. Fan, nu såg jag ingenting. Och skjuta ner han eller vissla på han. Tydligen.
Yeah. Lyfta med stekpannan. Fogel! Kom, kom! Kom, sa jag! Åker jag på bågen då? Kan vi klättra upp i något torn här? Nej, kanske. Greenham, han vet hur man lockar på fåglar. Jag är ju maten. Han fattar ju inte det. Nej, han ska äta upp. Men bygger såna här tråkiga torn som man inte kan klättra på ens. Ibland måste man klättra. Det var ju det jag konstaterade precis dessutom. Det går ju inte att klättra upp här. Välkommen. Men ibland måste man. Fan. Det finns andra torn. Kan du klättra, Johanna? Ja, visst kan jag det. Fan. Går det att simma fortare? Typ här hade varit asgött om det hade varit en trappa upp. Nej. Jag tror det var bara ren jävla bonaröta att vi kom upp på honom innan. Han ser mig liksom inte ens. I det bautatornet där kanske. När han satte sig innan, kan man klättra upp på det? Se mig! Här är jag! Nu skulle man varit lika lång som dig, Bearman. Då hade han sett oss. Nu! Den är turig. Komma nu.
Ja, det gör han! Poäng! Uff. Nej. Undan med pilbågen, så. Vi hugga här. Då kunde vi hugga. Fy fan, vi hänger upp och ner. Oj, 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 min stamina. Ha det gött. Nu flyger vi åt helvete. Killa. Ingen balkong. Det är en bauta. Fan, skit med. Det är en bauta vildvittra vi är på. Det är det än om något. Utan tuttar dock. Utan håriga bröst. Okej, men vingen. Det där var ju bra. Fan, inget hår. Det är fan det är tråkigt. De är det. Alltså det är ju fräsigt bara man kommer upp på den. Nu fick han det att bli tjurig där i alla fall. Det är väldigt grönt spelet, eller? Det lär ju vara i alla fall när man suger så jävligt som jag gör. Som sagt, det här är utanför komfortzonen att spela sånt här spel på inom det ska sägas. Kom hit nu, det tjuriga kroka. Nej, nu vet jag inte var han är. Där! Kom han! Kom upp! Shit! Aj! Frågan är om vi kan hugga på den andra vingen. Eller om vi måste över till den vänstra vingen. Pixel kommer nog köpa det, jag har Freenom, men jag är inte så taggad på det tyvärr. Men om jag kommer köpa det nästa vecka är oklart. Det är om exakt en vecka typ det släpps, va? Min kråksatan. Åh, oh, chilla där. Chilla där. Det var perfekt. Vill vi få in ett hugg? Det var inte det vi skulle hugga längre. Ah, jag vet det fan.
Alltså det ser ju inte så dumt ut, det gör det ju inte. Men ja. Är det i närheten av lika bra som Link's Awakening så är det ju guld, men det är inte vingarna längre. Det är någon annanstans vi ska hugga. Oh shit, där höll jag på den blå. Sluta flaxa. Alltså det känns som vissa bossfighter i det här kan ta fan med flera timmar om man är dålig. Det ser lite väl pusselsträvigt ut, gör det inte det nästa Zelda? Samla all möjlig skit, man kan trolla fram möbler och grejer. Nej, jag vet inte fan. Vi kommer nog att spela det, men jag kommer nog... Det kanske till och med blir att vi streamar det. Normalt sett så brukar jag vilja offstream-mysa med Zelda-spelen. Men det här känns som att jag inte behöver mysa. Eller det ser inte så mycket. Ja, jag är skeptisk. Jag är skeptisk. Tyvärr. Önskar att det var jag var svintaggad. Men så är det väl svindyrt när det släpps med antagligen. Det var 600 spänn. Nu är väl fokus på att spela här. Rulla fram med alla möbel till Zelda. Enda jag ska göra. Man behöver inte lösa allt på oss. Nej, vi får se. Jag hoppas att... Det blir helt fantastiskt. Du då, om dem, ska du köpa det till dig eller till någon i familjen på lanseringsdagen eller? Han verkar ju inte ha någonting på huvudet den här jävla tjommen. Det är svansen vi ska hugga nu kanske. Jag ser ingenting. Ja, du har förbeställt det redan. Så. Ja, 3DS-spelen har jag ingen koll på. Eller DS-spelen nu. Någon mod man kanske skaffa någon gång i spelet. Det är bara huggan i röven och se svansen. Där är det ju, det är längst ut på svansen. Ett hugg till då så dör du väl. Nej, ett till. Ett kvar. Ugglan! Eller så säger jag inte ugglan, men... Men vad är det? Det är två DS-en, va, Freenom, eller?
Det är Spirit Tracks och ett till. Eller ännu mer. Jag tror inte jag äger något av dem när jag tänker efter heller. Fan, det måste jag lägga in på appen och inskaffa. Jaha, måste jag simma dit nu? Nej, det är ja, Phantom Hourglass, ja. Nej, de ingen koll. Link Between Worlds däremot i 3DS är nu en favorit. Aerial Dance. Kan du latin, Resmer? Eller studerar du latin? Eller vad håller du på med? Jag ska bara snyta mig. Jävla snorunge. Ah! Du skriver vad bästan. Avis. Prada, präda. Är det Sten? Ja. Snorunge som spelar barnspel då. Så. Eller det var ju inte barnspel till. Fy fan. Vi dödade precis ett flygfäst igen. Byggande gubbe. Jag tycker färgen är kanske lite off, eller? Det här blir alldeles för ljust. Det blir för ljust då. Skitsamma. Lust for Destruction. Diablo igen. Nej, det är som Wind Waker. Åh, fy fan. Det är rejäl ångest då för innan. Ja, nu är det fyra fågel. Det kommer nog en ny fågel för varje bäst. En båt. Ingen drakbåt. Jag är bort dit nu. Här off. Vad gör hästen? Ja. Abro. Ja. Gjort något kul idag, Sten? Vi funderade på om man skulle utforska lite här, men tydligen var Shrinesen nerfade här. Den här versionen, så ber man. Det är just nu har vi struntat i utforska så mycket. Vi bara löper till nästa, sen kan vi fundera om vi behöver utforska. Stian, han har nu också säkert förbokat Zelda, kan jag tänka mig, Bruno. Han måste väl köpa två, ett i sig och ett i dottern. Men det är ingen special, det är ingen limited edition, det är ingen collector's edition grej som kommer komma till det, va? Ja,
Jag kan tänka mig att hon täller ner dagarna, ja. Nej, var det inte bara någon skit med en jävla nyckelring eller bös? Man fick någon röd nyckelring eller något sånt där. Ja, något annat tråkigt tror jag. Väggen säger här. Ja, det är oklart också. Det är säkert inte något inplastat. Köpa lite mer glapack inför nästa vecka. Agro. Eros. Agro. Hyrule Edition av Switch Lite-konsolen. Ja, men för fan. Ja, oh, nej. Det blir inget med det. Men när jag tänker efter, hade Tears of the Kingdom någon bauta? Eller jo, det hade de ju. Nu är du med huvudet, kommer jag på. Det hade de visst. Jag kom på att jag går förbi den varje dag, kom jag på nu. Men det är bara att den inte är i spelrummet här, så tänker jag inte på det. Vad sa han? Of destruction någonting. Beast of Mass Destruction. Men nu var det ju jobbigt för vi skulle varit på andra sidan där. Jaha, vi kan rida upp här. Här då! Här då kan inte komma hit. Där. Hur ska jag ta mig upp där då? Jag kan kladda i dina nya manualer. Man får ju knappt manualen upp tiden. Det som är det värsta. Man blir jätteglad när man öppnar ett Switch-spel och det är en manual. Samma här, Live Alive. Har vi en manual? Nej. En liten kassett där i. Jättetråkigt. Ja, jo, det kan jag tänka mig. Lite kladdiga sidor i Sega Force-tidningarna med. Luktar suspekt. Manskärlek. Jag ska igenom berget. Jaha, här kanske vi kan rida igenom berget. Men Arof, gå. Den här var det ljus på med solglajerna. Kom jag till en öken helt plötsligt? Nej. Jo. Nej. Jag vet inte vart jag är och rider. Är det något hus? Det är dit vi ska. Ja.
Här har vi något träd. Ska vi bort där och leta efter något shrine i närheten först? Eller ska vi bara dra dit? Det blir så jävla jobbigt att springa hit bara om vi dör. Det här shrine. Rikke. En sten. Halloj Nicky. Jag håller med dig, det är första gången på streamen vi ger oss på ett spel på PS3 faktiskt. Här har vi något. Systemet. Tredje dot Game Heroes, det var det vi... Åh, där var det något att hugga. Hugg. Hugg. Ja, du spelade det, Ines. När då? Någon gång kanske. Jag ska skriva upp det på listan i alla fall då, så att du vill önska det. Om du inte du får, om du inte vill tänka på något annat. Ready Dot Game Heroes har jag ju köpt och jag vill nog kanske streama någon gång. Och fy fan, det var hästen som kom. Jag trodde det var något monster. Jag bara tittade på chatten och så såg jag något äckligt. Ruff. Hoppa upp så. Hej Fletcher. Ja, jag vet. Jo, jag har tagit två kolosser idag. Ska vi in där? Eller ska vi bort här och kolla vid trädet? Yeah! Jättefin utsikt här på stranden ju. Där är det något. Också något häftigt hus. Jag vill rida dit. Fast då springer vi ifrån dit vi ska. Ska vi rida hit och kolla först? Det är ju någon liten hydda där. Ser ni? Skit i det. Jag tänker bara... Oh, drain us. Jag tänkte Darius. Darius tänker jag. Drainas är det. Och det var shooter, var det det? Pang pang tjohoj. Utan... nakna hentai-brudar... Doser eller? Och man streamade alltså. Det känns som det finns många sådana suspekta spel på Switchen. Har jag hört? Det är in här vi ska.
Ja, vad synd. Ja, när man startar P3 lät det ju nästan lika mycket som Dreamcast. Nu händer det något. Ja, då hade du nog glömt bort. Det kollegan ville se antagligen. Resten är visa. Fan! Och vi dog inte. Resten är visa vad han har gjort i helgen. Bara spela en live-spel. Väggen! Isolerade bröst. Stenbitan! Jävlar vilket massigt skägg! Nej! Ser han mig? Ja, det gör han nu! Ja, för fan vad gött det ska bli så ont det. Välkommen. Nej, jag ramlade ner. Åh, han krossar väggen! Vad tror du har vägen? Jag fortsätter fly. Fan, han krossar den här med. Ska vi hoppa upp på han? Det kunde jag. Han ser mig! Jag kan inte gilla att jag hänger här. Jag huggade han i handen. Nej, han slog. Det här går inget bra. Det här går inget bra. Inte vissla. Aj. Då tickar det med. Såklart. Jag har inte fått någon ledtråd ännu. Vad vi ska kunna göra på den. Nej, han ser mig. Oj, ja, vänta, vi ska säkert springa ut i skägget. Man, det blir rena jävla... heter det? Indiana Jones-musiken här, känns det som. Det är huvudet. Åh,
Fan, min energi tar slut här nu. Chans att ens hugga. Nära. Det är tjurig. Vi killar upp det han får full som springer. Åja! Åja, hugg han! Jag hänger typ i ögat på honom. Upp på ryggen. Nu är det jobbigt. Spring. Spring, spring, spring. Nu vet jag dock inte vart vi ska hugga längre. Den försvann på huvudet, va? Det är på ryggen. Bautafläckar. En fräsig tatuering på han på ryggen. En rymdgubbe. Millimetern. En till hugg nu då. En till. Nej, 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 nu har jag ingen energi kvar. Nu kommer vi flyga så. Vi får dra. Ja. Ja. Det var så nära. Kom hit, skäggtomten. Det är rätt snyggt att man måste lura han här med.
Titta in här. Jävla bautaviff. Hoppa. Fan, man får kramp i pekfingret som håller R1-knappen. Du. Upp! Gick inte det här heller nu. Fan. Aj! Sätt inte ner. Nej, lite... Jag vet inte vad det är. Det känns lite ap. En blandning mellan apa och stenbitar. Plastat in ditt pappersfodral ännu då, så. Inplastat. Det var det. Kan jag sova tryggt i natt? Du lika massigt på ägg som han löser. Upp med dig nu då. Det är god. Jag kommer aldrig upp på han. Okej, så. Tack. Nej! Fan. Nu är det jobbigt. Kolla om han springer. Kan vi klättra upp? Nej. Här skulle det ju varit vägar upp invändigt som man hade kunnat. Man hade kunnat klättra upp och hoppat upp över han typ eller något mer. Han påminner lite om sista bossen i det där svenska spelet, eller vi spelade. Fan vad det hette. Bergakungen. Glömde jag av namnet på det. Men det var häftigt också. Med näcken och diverse annat. Jag spelade som Olle.
Bramble är exakt Gorsnurs. Mountain King. Han ser lite ut som Mountain King. Aj, aj, aj. Det är bra Gorsnurs. Fan, nu dör vi väl här. Jag funderar om man bara ska hänga och sen låta han... Knights of the Round. Nej, jag tror fan inte jag har det, Nicky. Exakt, lilla Pling vet vem, vilken kung. Ja, han här påminner väl lite om han, gör han inte det? Eller, väldigt lite kanske. Jag kommer tillbaka, det är ett hugg ifrån att döda han, tror jag, Sten. Så ramlade jag ner. Sen när dess har jag inte kommit upp igen. Här är kungen, ja. Bättre kungen. Fy satan. Titta in här nu då. Jag var lite nyfiken och titta hit. Dina Link. Och helt OK, tack. Själv. Det rullar. Nu så! Nu! Upp, upp, upp! Så där ja! Vad fan är med på tiden? Så bak till ryggen. Nej! Uff! Fram med kniven. Ner och hugg. Låt dem inte komma ner nu. Chilla här lite på ryggen, kan vi det? Okej. Okay. Jag har spelat det, Nicky. Minns inte om jag har varvat det. Men det är fräckt. Det är ju King of Dragons på SNESen. Jag får med man levla vapen och grejer i det. Jag vet inte om Stian har kört något av dem, men jag är lite osäker på vilket av dem. Men det är ju perfekt tvåplayerspel att spela. Ett hugg till då. Hugg! Där är din bergakung. Barba. Barba Belua Maximus. Ja, helgen, för fan vad skönt det ska bli. Helg. Det bästa vi har här i livet. Bergakungs och Bautagöge. Vi har kört Knights of the Round. Ja, var det på arkad? Ja. Vi får köra det på SNESen någon gång då. Entombed Giant. Värmer upp med en birk, det gör du rätt det. Jag tog två långburkar igår. Det var välbehövligt. Det är väl, SNESen är säkert någon lite sämre arkadport. Men sidescroller kallar man i beat'em-up, är det väl? Ja. Burk är alltid bra. Vet du hur många kolosser? Ja, men var det inte typ 18 kolosser? Det var väl statyerna där, va? Kom inte fram till ish 18. Vi kan ta en ny räkning här, men nu har vi tagit 3 idag med, va? Eller har vi tagit 4 idag? Det kanske. Tre dagar och tre igår. Okej. Okay. Kan du dra och
Nej, under vatten. Ripple of Thunder. En äckelorm. Nu mår jag riktigt dåligt. Alltså det kan hända att vi måste stänga av spel, att vi inte vill spela mer om det är en havsorm. Det blir en fågel för varje. Så håller han sig för röven. Jag tar åt sig alla här. Vi ser, vi har en, två, tre. Fem kvar där kanske. Ish. Fem. 9. Typ 13, 14 kolosser. Nej, det saknas här också ju. 3, 6, 9. Har vi bara 11 kolosser på? Ja, det är första gången jag spelar det här. Jag har inte 11 kvar. Ja, men det... Det bör ju vara möjligt att gegga det här då, kanske. Det känns ju som vi kanske vill försöka spela klart ändå, bara för att då. Då blir alla glad säkert. Som önskar spelet som inte ens hör. Har varit där ännu och sett att vi spelar. Vi ska åt det hållet. Jag älskar. Ruff. Ja, bra. Ja, hittills har nog den där svetthästen med grottorna varit den jobbigaste kanske. Alltså, han vågar inte säga det. Det är egentligen härifrån han har tagit namnet igen, tror jag. Han vill önska att han var en häst. Den högsta dröm. Så kan det också vara. Det är slappt att man inte har några jävla morötter här. Det är bara att spamma hästen. Jag rötnas elda morötter till Epona. Det shrine är där borta, har vi varit där? 18. Var det vi fick... Men fan, nu hoppar jag. Här har vi nog inte varit. 18 är... Lite halvluddig. Hur stod jag på Arof? Det gjorde vi på något sätt. Det var jävligt. Här uppe har vi också någonting. Ett hus. Och där. Ett hus är där. Ett hus är där. Ska vi ta... Vi klättrar upp på hoppknappen. Kolla bergen! Nej.
Jag vet inte hur. Det är många fina berg här. Vart har huset vägen? Där. R2. Då står vi på hästen. Men kan man hugga ifrån hästen är frågan. Märkligt. Där borta har vi också något. Vart var jag på väg? Ditåt. R2 vänstra analogisk baken. Nej, då styr jag R2 huvud. Tror jag. Vi kommer att klara det här spelet. Vi kommer bli färdiga i det här spelet utan att ha förstått hur vi spelar spelet egentligen, tror jag. Vi kommer gegga det innan utan att vi vet vad kontrollerna gör. When in motion. Nej, det går inte. Vi drar väl och hälsar på den här bossen med, tänker jag. Eller vad är klockan? 10:10. Vi tittar på bossen innan vi rundar om på ikväll, eller? Det är nog lugnt rätt nu. Så viktigt var det inte att stå på hästen. Jag bara tyckte det var kul. Vi kunde ju inte stå på hästen och rida snabbare. Eller fortsätta att rida. Det var ju det som hade varit häftigt. Att jag ville ju stått på hästen och ridit runt hela världen. Trick, det är någon jävla trofé man kan få för det där också. Så dumt. Men det gör du säkert. Där hänger jag på sidan. Där hängde jag på sidan istället. En riktigt jäkla fyllo. Det bäras hem. Jag rider bland bergen, jag hoppas det är hit vi ska.
tror hitåt någonstans vi ska. Nu vet det fan om jag är vilse eller rätt. Vi bara kör på här. Man tänker sig bara de där laserstatyerna. Eller vad säger jag, statyerna i den underliga historien också nu. Vad ska jag lasra mig medan vi springer mellan bergen här. Nu har vi inget ljus och jag har ridit vilse bland bergen här. Vi behöver ljus. Det känns ju som vi är fel, eller? Känns ju, vi skulle ju hitta under vatten, var det inte det? Jag hoppas med vatten här. Jag är nog helt ute och cyklar nu. Där, in i berget. Något här. Är någon liten väg eller? Men jag såg något här. Rukt. Ruff. Oj, jag vill... Jag fick längre hälsomätare. Såg ni? Eller såg du det nu? Nu vill jag... Va? Vad fan på tiden? Jag vill ha mer frukt. Men den växte. Fan vad fint när den växer. Här hänger en fisk eller något i trädet. Eller? Eller är det grafikbugg? Nej, det var ett annat. Det var ljuset. Mer frukt. Shrine här, vill vi ta den? Vill de fiska på det stora fiskeslagsmålet? Jag kan lägga en ny, säger jag bara för att. Nej! Nej! Gud, vad fint det är, Rose. Riktigt bra spel. Den pekar ju
dit. Det var därifrån vi kom, va? Finns det andra vägar åt det hållet? Nu var den från Bekom. Kartan är oklar. Vad är vad? Ditåt ska vi. Ja, det är så, va? Det är så att det är lite luddigt ibland. Högst oklart, Sten. För nu kutta streamen snart. Du är helt till med att ropa Rof. Kan vi springa upp i berget? Nej, jag ska ju typ ner under berget. Är det något hål ner i berget? Kan vi gena över berget? Utan Rof. Jag utforskar bergen nu. Då kommer jag väl ramla ner och dö. Vad är det för brant? Det är svårt med gamla spel. Blåser på. Men nu rider vi bara tillbaka. Måste kolla bergen. Jag kollar ju bergen. Jag gör ju inget annat än att kolla på bergen hela tiden. Vi måste kolla på kartan däremot. Det måste göra. Finns det en håla in i bergen? Väldigt oklart. Antingen har vi missat något där. Fan vad dumt att alla skulle låsa. Man skulle kunna ta dem i vilken ordning som helst. Alla skulle bara fått roma fritt. Man kunde lura dem till att gå emot och slåss mot varandra.
Det hade varit nice. Det här har det kanske inte varit. Men det hade varit lite svinfett. Man hade kunnat lura dem till att bonka ihjäl varandra. Godzilla. Fan, typ jag har tänkt ett sånt här spel med Godzilla. Fan, vad coolt. Nu är vi på något nytt ställe. Åh oh, nej, det är här. Nu ska vi gå ut här. Följ upp. King of Monsters. Ja. Han var fint det hade varit, Yuki. Vi ser ingen svett här. Torn. Det är någon bös i vattnet där som lyser. Ja, men det är en kruff. Uff. Hotani. Han körde of the Colossus. Ska vi hoppa ner här? Hopp eller hopp? Dör vi nu? Du är sin. Shit. Här har du din bulle, Gunilla. Oj, klockan så mycket. Börjar det övertidigt bullen eller play? Det är något äckel här. Det är ju Tears of the Kingdom, drak. Det är ju. Det är de där som flyger runt och är sträviga. Det känns som att jag inte vill nudda de där blixtböset, va? Antennerna eller vad det ska föreställa. Eller? Hagro! Hagro! Fan, ropar han på nu? Kom upp med dig. Hugga ham! Jag vet inte riktigt vad jag ska hugga väl just nu. Kan vi simma ner? Hur simmar jag neråt? Jag ser ju inget.
Jag vet inte hur jag simmar. Han blixtar mig. Nu hänger vi något. Men det är ju helt omöjligt att veta vart man ska hugga. Lugn nu, Arof. Ja, det är någonting äckligt. Fisk! Jag simmar ju så sakta så jag hinner ju aldrig komma ifatt han. Men han tar sig upp ibland alltså. Det är då man ska hugga. Som den här bossen kan ta lång tid. Tyckte jag flygödlan var jobbig så är det ju ingenting emot den här. Nej, vänta, nu kommer han nu emot mig. Det gör han inte. Jag har inte klurat ut ännu vad vi ska göra. Som sagt, jag vet inte hur jag simmar ner. Nu kommer blixtattackerna. Häng! Nu hänger vi. Men vart ska vi hugga? Det här går ju liksom inte. Eller? Nej, för där ramlade jag av. Det är väldigt oklart vad vi ska göra på den här. Man måste liksom antagligen försöka hålla sig... Nu dyker han ju. Är vi upp på land? Jag var nära land. Bara man kommer på han. Eller bara man... Åh oh, nej. Vi tar oss fram. Misstänker att vi ska fram kanske. Vi har inte sett något.
Så när han är uppe, det är då man kan springa. Men då kommer el... Närmar jag hans elpelare. Där är det hugg! Fan, och nu är jag nära den. Okej, där ska vi hugga. Hugg! Okej, det var bara ett hugg där. Då är det säkert nästa laserpelare. Ah! Nej, men häng! Häng! Hugg! Men häng! Och hugg. Okej. Då har vi i alla fall fått in skada på han. Nu är ju frågan hur länge han har tänkt under vattnet. Det är ju det här som avgör egentligen. Om vi kommer komma på han igen. Eller inte. Där sticker han. Jävlar vad djup ner vi var, eller? Det är bra belysning. Det blir sista svettet. Nej, det var fan i mig. Hade det varit Ari eller hade det varit klart för länge sedan? Förutom eventuellt... Mega Drive, lilla sjöjungfrun, för den ska vi ju spela om någon gång. Just det. Nästa system... Ari däremot är lite mer skeptisk till. Med Triton, exakt. Det är Triton-jäge. Hur fan ska jag hinna fram där? Det går kanske. Ah, det är nära, men... Det är ju fortfarande många hugg kvar. Även om jag hinner fram hit nu. Nu är väl han väl 20. Nu ska vi hugga huvudet! Det är inte många hugg kvar. Hugg! En till. Kom igen, kom igen. Med det. Hugg! Jag måste få in ett stort hugg. Din jävel! Vi tog han också, så gött! Fiskegege, ja! Uff! Fiskegege var bra avslut på dagen, kände jag.
Det är resurser till hela chatten. Tack Link och belysning. Jag vill ax. Inte. Ja, vad gött. Vart tog skrutten vägen? Hydrus, Draco, Marinus. Nu hittar du bara på. Draco, det är han äcklet i Harry Potter-spelen nu. Hör inte sådär med mig. Men fan vad skönt. Waves of Thunder. Den var lite cool den här bossen. Men den var ju, ja, ju strävig med. Nu är det sju dödade nu. Elålen, ja. Jag undrar om det här är bättre än LSD på PlayStation 1. Hydro ska man också hitta här i Potter. Jag funderar på hur du mår egentligen, Resver. Kanske. Tail Trap. Shadow that crawls on the walls. I en skog. Men det var bra, tre kolosser igår, fyra idag. Det är väl svinbra. Dick och lägger en save här och så nöjer vi väl oss. Vi vill savea här. Det vill man väl säkert. Would you like to save it? Aurus Magnus.